Välkommen till Marcus Hedblad Golf. Väldigt många har nu funnit att den bakre handens jobb faktiskt är någonting positivt. Men när vi tar i så blir det också att den främre handen drar väldigt mycket. För det känns bra att ändå ta i även med den. Men vad är det då den ska göra? Jo, en enkel flaska kan faktiskt visa oss vad vi ska göra och även vad vi inte ska. Välkomna! När vi slår ett golfslag så vill vi ju att klubban går från öppen till stängd. Vad många fightas med, framförallt när vi tar i, är att klubban, den stängs inte. Den är alltså öppen när vi träffar. Och då blir det att jag skickar ut bollen jättemycket ut till höger. Hur gör vi då för att få det här att fungera? Jo, boven i dramat är nu väldigt ofta den främre handen och att den inte releasar, kastar eller slår till på rätt sätt. Vi vill alltså att den främre handen gör så, inte fortsätter dra så att klubban stannar i ett öppet läge. Hur kan då en flaska göra det här? Jo, det här är faktiskt ganska enkelt och många har klippt det här och förstått det här bara genom att använda en liten PET-flaska. Om jag har en flaska i handen så är alltså målet att jag kastar i korkens riktning. Jag kan hålla ett helt vanligt golfgrepp och så kastar jag flaskan i korkens riktning. Om jag drar i bottens riktning, då blir det helt fel. Jag har ritat många handskar, jag har ritat en liten pil på så att vi helt enkelt ska kasta i den riktningen. Vad som händer då är alltså att den här snyggt och fint viker åt sidan. Jag kan också ställa mig mot en vägg och känna att jag slår in korken i väggen. Inte i den riktningen, utan jag känner att korken är den som leder slaget. Kastar vi flaskan så ska jag alltså flaskan inte rotera. Jag ska inte skruva på den, men däremot så ska den rotera den vägen. Så kastar den här nu så ska den alltså få rotation. Rotation. Jag ska inte skruva den runt sig själv, utan helt enkelt skruva den runt så. Och gör jag det här med en klubba i hand så är det precis det här vi söker. Hur mycket den bakre handen än vill jobba, om den här fortfarande, som är ofta är starkare, vill dra, så är det kört för oss att få till det här. Den här behöver vika åt sidan, precis på samma sätt som höften då faktiskt viker åt sidan. Kastet i den främre handen hjälper också kroppens naturliga rotation att ske. Det blir ganska mjukt och skönt. Release i främre hand ger möjlighet till release i båda händerna. Men om draget i främre handen är kvar, då blir det inte så mycket slag. Det känns kraftfullt, men bollen gör inte alls vad vi vill. Öppen till stängd. Genom att bara ta en flaska och känna vad är det jag gör. Det här är ypperlig träning. Du behöver inte ens åka till ranchen, utan det här går alldeles utmärkt i trädgården eller framför tvn. Eller ja, det är väl inte omöjligt att man kanske håller en flaska i handen under sommaren. För man dricker ganska mycket när det är varmt. Känn efter och fundera. Vad gör du? Är det det här eller är det kanske något annat? Det här är ett enkelt sätt att förstå golf i det vardagliga livet. Och då är golf ganska trevligt. Lycka till!